Klara Klingenström. Ja. Välkommen till Nordic Pod. Ja, men tack. Ära att ha det här, vad kul. Ja, kul. Och grattis till albumet Klaras dagbok. Ja, men tack. Skitfint. Tack. Det låter jättebra. Jag lyssnade faktiskt också bara på Behöver inte dig idag av en slump. Tror jag, om det var min flickvän eller vem som satte på den. Ja. Den är ju jävla jättefin. Ja, men tack. Hur känns det med debutsläpp? Ja, men det känns ju helt sjukt och sjukt skönt också att det är ute. Jag har ju liksom, det har varit terapi att spela in det här och det har varit skitjobbigt. Alltså man tror ju att det bara ska vara kul att gå in i en studio. Nej, det är ju aldrig kul. Det är ju skitångest. Det är det! Ja. Fan, alltså vad jag har haft dippar där jag bara, nej, jag lägger ner det här. Ja. Alltså det här, ja. Och så bearbetat massa grejer kring låtarna och så. Så det har varit ett jävla jobb och därför är det skönt att det är klart. Mm. Bara ut med det, hej då. Jag brukar säga det varje gång man släpper någonting, så liksom ångesten är fram till liksom releasen. Då är det fortfarande ens eget. Och sen när man har släppt, när den är släppt, då är den någon annans. Då, exakt, då är det, liksom, då är det utom ens kropp. Ja, men precis. Då är det verkligen så här, men hej då, jag har gjort mitt. Ja, men exakt. Har du, är du också sådär så att du bara mega... Alltså när man är inne i den här kreativa processen att man bara mega knarkar sin egen musik. Det är liksom det enda man är inne i. Ja, jag man lyssnar på det nu på vägen hit. Ja, jag är likadan. Det är så jävla sjukt. Man, fan, men det här är bra. Ja. Och så några andra grejer bara, ja, den där grejen. Fan, jag skulle ha hit stråkarna lite där. Fan, men det där. Men ja, skitsamma. Men jag tänkte också, jag läste någonstans att själva albumprocessen är också, det är... Både nytt och gammalt, men vissa alster och idéer är liksom väldigt gamla. Eller gamla, men ja. De är från när du var väldigt ung. Ja, precis. Det är ju verkligen så här, ja, men min dagbok som jag släpper ut från att jag är 11 år gammal. Mm. Så första låten är från att jag är 11 och sen är det att jag är 14 och är det 16 och 17 och fram tills nu då. Ja. Har du haft någon konflikt i det också ibland? Så här, att så här, men... Eftersom att det då blir så otroligt ärligt och personligt. Mm, absolut. Har det funnits någon konflikt med så här, men nu brottas jag med 11-åriga Klara. Nej, men... Få in den i där jag är nu på något sätt. Nej, men snarare så har det väl varit att så här, jag kommer aldrig göra ett sånt här album igen. För att det har varit så mycket att gräva i tunga saker och... Att jag vill ju berätta utifrån mina känslor, men det är fler som är inblandade. Det är min familj som är inblandad. Och då vill jag att allting ska vara, alltså musiken måste vara perfekt. Allting runt omkring, det måste vara väldigt noggrant att jag pratar utifrån mina känslor. Så att det har varit väldigt mycket så här tankar, hur ska jag göra för att jag inte ska sätta någon annan i... Ja, men typ som att jag vill inte tala för mina syskon som har varit i det här också. Mm. Den konflikten har varit jobbig. Och därför känner jag att jag kommer aldrig göra ett sånt här album igen. För fan. Alltså, det är så djupt. Ja, men du kan ju säga det som att fan vad skönt. Nu har jag gjort det albumet. Ja. Nu är det albumet gjort. Ja, det är som att jag har sagt det jag har liksom... Jag har satt punkt. Jag har sagt det som jag... Alltså jag har inget mer att säga. typ. Ja, men det är fint. Det är fint. Hur liksom har själva... Hur har själva processen gått till när du har skrivit albumet då? Alltså från idéstadiet till liksom till texten och så här. Har du börjat med text eller hur funkar det för dig när du skriver? Det har varit olika. Alltså antingen kan det vara att man kommer på någon textfras typ. Och sen bara det här måste jag sätta musik till. Mm. Eller så är det att man sitter vid pianot och kommer på någon slinga eller så. Men oftast så är det typ att det kommer samtidigt. Mm. Det är så intressant det, för alla gör på helt olika sätt. Så. Ja. Texter kommer alltid sist för mig, för det är det som är mest plågsamt att skriva. Ja. Det är svårast, tycker jag. Jag fascineras av dem som liksom bara kan sitta och skriva och sen sätta musik till det. Liksom, ja, det är svårare tycker jag, för då är det liksom, då måste man anpassa sig i melodin utifrån... Ja, du fattar. Ja, verkligen. Nej, men det är ju väldigt klurigt sådär. När det kommer till vad har inspirerat dig förutom de här händelserna och
att skriva av sig den här dagboken och den här tiden som du har jobbat med albumet? Om du förutom det skulle tänka på någonting som har varit liksom själva inspiration och kanske den röda tråden musikaliskt till albumet. Vart hämtar du din inspiration? Men sjukt svårt. Alltså jag... Man lyssnar ju på den musiken man lyssnar. Mm. Sen har inte jag någon mer tanke kring det. Och jag dras väl väldigt mycket till textbaserad musik, vismusik. Stefan Sundström har jag lyssnat på när jag var yngre, uppvuxen med den typen av musiken. Och så här 60-70-tals musik. Men annars så... jag hade ju kunnat valt efter Mello att släppa ett album med 10 liksom hit-poplåtar. Och jag har haft en konflikt, där har jag haft en konflikt med mig själv också sen Mello. Att jag började lyssna på radio och på topplistor och började lägga så här press på mig själv när jag ska ut och spela. Så folk förväntningar på mig. Så det har jag jobbat med väldigt mycket i mitt huvud. Och kom väl fram till att men det här är så personliga låtar så det... Jag måste liksom gå in med det på ett sätt att det här är inte låtar som ska vara topplistor låtar. Nej. Men inspo rent sådär musikaliskt, det vet jag inte. Det har liksom bara blivit som det har blivit. Det är väl därför det låter unikt också, tänker jag. Jag tror att det är en... Alltså när man skriver musik så ska man ju någonstans vara lite filterlös. Ja. Det är ju... Eller det är ett sätt att skriva på det. För att jag tänker också så här, nu är jag avsugen på att gå in och skriva nästa album utifrån någon typ helt annan karaktär. Mm. Och gå in med en helt annan inställning utanför mig själv. Och då jobbar man väl kanske på ett annat sätt kring musiken, tänker jag. Det är ju väldigt... Ja, det där tycker jag. Man måste ju utgå från en annan vinkel när man har gjort en grej. Alltså annars blir det att man upprepar sig liksom lite grann. Exakt. Det handlar inte om att man behöver göra liksom helt olika grejer, men man måste ju någonstans, för att man ska liksom kunna stå ut med sig själv. Med sig själv. Fan, alltså. Och utvecklas, känner jag. Dels som låtskrivare och att så här, det finns andra känslor när jag skrivit om det här djupa, tunga, som ändå har någon form av hopp i. Men jag har ju liksom känner extremt mycket glädje just nu. Jag behöver liksom vara lite lättare och få göra sån typ av musik. Klipp till att jag släpper nästa album som blir dagbok nummer 2 och lika djupt. ännu dag. Ja, exakt. Nej, men tror du inte, jag menar, alltså självklart så hade det väl också varit någon sån en form av liksom, kanske låter fel, men självterapi, att skriva av sig. Det finns ju ibland en funktion med det. Så här, jag tycker själv att man är gör nästan som mest kreativ när det är olika i och för sig, men om man har varit på en verkligt liksom mörk period, vakuumet lite efter det, när man är på väg att ta sig upp, liksom, det finns en specifik tid, då blir jag själv väldigt kreativ. Ja. Absolut, för att när man är för djup, då är det liksom... Ja, men då går det inte. Nej, men då är man ju borta. Ja, och när man är för glad så vill man vara glad. Ja, men exakt. men det går att hitta... Jag har lärt mig, för förr var det så att jag nästan bara skrev när man var liksom halvdippig. Ja, man satt sig och bara så går in som en film i huvudet och bara... Mega emo. Verkligen. Men det går att liksom sätta sig i de där olika tillstånden, för mig i varje fall. Men jag måste liksom verkligen sätta mig ner och jobba. Ja. Det är liksom, ibland så kommer det bara sig själv. Mm, exakt. Har det varit liksom någonting som... jag menar... Än en gång, det är ju, när man sitter och skriver så är det ju inte, det är inte så att det bara sker per automatik hela tiden. Nej. Utan man måste ju liksom, det ska ju folk veta, att spela in ett album är fan jobbigt. Ja, det är jättemycket tankar. Det tar lång tid. Och det är fler parametrar än att bara skriva. Exakt, och spela in om man vill liksom att... Man vill vara stolt för det man släpper. Liksom, det är annorlunda mot en singel, upplever jag, där det är... Att man kanske måste anpassa sig lite. Mm. Eller inte måste. Men alltså, det har varit lite så. Måste anpassa sig lite efter marknaden. Mm. Liksom. Men kring ett album, där får jag gå in och vara helt fri. Och då ska det vara fucking perfekt. Mm. Och det är så jävla tråkigt ibland att man känner att det ska vara så perfekt. För att det är liksom det viktigaste någonsin. Mm. Det här, alltså det här, jag pratar med många av mina gäster om det. Just det här med synen på album. Att det är...
liksom, det har under så många år varit någonting som enligt branschen så här, men fortsätt att släppa singlar du och gör. Men alla artister och band som jag har pratat med vill släppa album. Det är ganska intressant. Så här. Ja. Alltså att branschen jobbar mot något annat för att det är singlar som spelar roll. Men alla vill släppa ett album för att det är ett, liksom ett avstamp, det kan vara, och det är ett, kanske ett farväl. Men det är också en... Du får vara musikalisk fri på ett annat precis, sätt. Precis, och att du liksom kan bygga ditt narrativ. Men det är väl klart, alltså det är väl singlar som branschen tjänar pengar på. Ja, men precis. Men man, och ändå så känner man att ett album är det som betyder mest för en själv. Absolut. Även om det är skitjobbigt att göra det, ja, så är det, det är ju inte som att det bara är skitjobbigt. Det är klart att jag har haft skitkul i det också. Men mycket jobbigt. Men ja, men det är något verkligen speciellt. Jag är så liksom glad för att jag har fått den här musikaliska friheten i det från mitt skivbolag, där jag har fått gå in och välja vilka låtar jag vill ha och liksom allting kring prodd, och jag har varit väldigt involverad i liksom varenda liten detalj kring allt. Och jag älskar ju musik och det har jag verkligen fått. Jag har verkligen fått vara musiker. Ja, fy fan, det är ju fantastiskt. Så här. För att du menar, ditt huvudinstrument är gitarr, va? Eller? Piano är det faktiskt. Ja, det är det. Det är piano som är det. Ja. Du spelar ju så jävla bra, tycker jag. Tack. Verkligen. Jag var helt övertygad om att det var ditt som var huvudinstrument. Men jag har ju inte spelat så mycket. Alltså, det är ju gitarr jag har spelat på scenen och så. Men piano, det började jag spela när jag var liten. Och det har varit liksom mitt... Hur funkar det för dig? För att man, jag tycker själv att de skriver väldigt olika från piano på gitarr. Så jag bara, verkligen. Nu har jag mina pianolåtar. Ja. Jag är väldigt dålig på piano, men jag skriver ändå så här. Men, och då märker jag att om jag har skrivit för många låtar på piano, då måste jag börja på gitarren för att börja från någon annan, eller på bas, eller någon annat precis. Håll. Jag tänkte precis på det, på bas, då skriver man också på ett annat sätt. Ja, jag vet. Det är så jävla fett. Eller till ett beat. Eller ja, något verkligen. Så här. Ja. Men just från sträng till liksom piano, att det är så jäkla stor skillnad. Det är så skönt när man kan switcha där. Och... Det är jätteskönt. Jag brukar ju liksom variera när jag sitter och skriver, att jag går mellan pianot och gitarren. På pianot är det lättare att det blir mer så här. Även om det är en upptempolåt, så brukar jag gå till pianot och liksom spela den som att den är en väldigt sad ballad. Och då är det lättare att skriva texter till, tycker jag. Har du varit på skivan så här... Alltså hur lång tid tog det att spela in själv? Alltså den inspelningsprocessen? Vi började, tror jag, 3 september. Och vi höll väl på i 2 månader. Vilket är väldigt kort tid, ja, det tycker jag. För 17 låtar. Så det har varit liksom väldigt intensivt. Och man har liksom en tidsram på sig. Och lite stressigt så. Men det var väl kanske bra, för att jag vet med mig själv att hade man haft längre tid på sig, då hade man ju slöat lite kanske. Men skrev du låtarna under den tiden också då? Eller liksom, nej. Hade du, de var liksom typ klara? Ja, precis. De var färdiga. Så... Vart spelade ni in förresten? Vi spelade in några låtar på Gotland hos Tobias Fröberg. Jaha, men jag känner Tobias. Ja. Men jag har tyvärr aldrig varit i hans studio på Gotland. Den verkar vara så jävla fin. Den är skitfin. Det är så kaosigt i den studion. Alltså det är mycket saker. Han har mycket saker. Han är fantastisk. Jag har jobbat med Tobias några gånger. Så han är grym. Ja, han är verkligen sjukt grym. Känt honom i ganska många år nu. Och han har varit som en mentor för mig inom musiken. Men sen så har jag även spelat in i Stockholm och sen som heter Johan Lindbrandt och en som heter Joel Strömgren och Isa Molin. Ja, den låter ju jättebra verkligen. Jag tänkte också på när det kommer till att släppa sitt debutalbum, hur det har gått väldigt bra, måste man ändå säga. Har du känt så här att fan, nu har det varit så jävligt ett tag, men nu fick jag visa er. Det finns en sån här revansch. Jag säger en del säger så här, revansch är liksom, alltså, är ju någon slags
besläktat, ja, inte besläktat med hämnd, men det finns någonting att, att få, att ta det band, en ilska i det, som jag tror är väldigt sunt. Alltså det finns en sån här, för att ibland så liksom, livet är ju så, man går igenom så extremt mörka perioder. Några, alla gör ju det, förr eller senare. Ja, absolut. Och när man då hamnar i den känslan att fan, ni trodde inte, kanske inte på det här, men nu jävlar. Ja, men alltså verkligen, jag har ju levt i så här revanschtänk sedan jag var tonåring. Och det för mig har varit ganska frustrerande, för att det har varit som någon ilska i att jag ska visa er alla jävla idioter, jag ska dra från Gotland och jag ska bli något stort. Typ så har jag tänkt sedan jag var tonåring. Och det kände jag ju verkligen så här kring Mello. Att när jag fick mitt, ja, men genombrott, så kände jag verkligen att så här, nu har jag visat dem. Och det var massa av de där gamla idioterna som hörde av sig och helt plötsligt ville ta en fika med en. Och då kände man också, yeah. Bara, jag sa ju det, ni skulle komma tillbaka. Ja, det var ju det jag sa. Men det kan ni glömma. Ja, det kan ni fet glömma. Men och jag känner att jag är extremt stolt med det här albumet. Alltså jag är verkligen jättenöjd med det som jag har gjort. Och har kunnat släppa den här revanschkänslan. Och för mig har det varit ganska skönt. För att det har varit att jag har släppt någon form av ilska. Och någon form av så här kamp. Där jag är tacksam att jag har haft passionen för musiken. För den har hjälpt mig ur min depression. Att jag har haft någonting att se fram emot. Ett mål, en dröm. Men nu så orkar jag liksom inte gå och bära på det där längre. Den där ilskan. Och det är ganska skönt att bara släppa det och försöka gå in och njuta i musiken. Släppa det här med scenskräck som jag har problem med. Och släppa så här prestation kring att man ska hamna på topplistor. Eller vad fan det handlar om. Eller att jag ska visa dem. Och bara gå in och njuta av musiken som jag tycker är så jävla kul. Det, alltså just det där med scenskräck, det tycker jag är, så, det är också fascinerande. För att det är fullkomligt absurt det man gör egentligen. Ja. Att gå upp på en scen. Och folk står och stirrar på en. Det är vidrigt. Jag vet det. Alltså, det är så jävla sjukt. Ja, och när man får den tanken verkligen, ja, att folk står och stirrar på en. Men här står jag och håller låda. Ja, men jag vet. Och det är så. Jag blev precis klar med en, jag åkte förband till Jonossi. Med min musik. Och då står jag själv på scen. För att jag har ett, det är ett enmannaband. Jag spelar allt på skivan. Så. Men jag har ju liksom alltid bara spelat trummor innan i alla år. Och så det här var första gången som jag sjöng inför folk. Ja, det måste vara. Och det var liksom, första spelningen var i Rockefeller i Oslo. Och då tänkte jag, nu går jag bara ut här i Oslos undervärld och så kommer jag aldrig tillbaka. Alltså det var så vidrig känsla. Det var liksom så här, det var så fruktansvärt. Det är liksom ändå. Jag känner med dig, för att det kommer väl från någon form av prestation. Ångest, ja, och kontrollbehov tror jag. Liksom, när jag spelat det har jag gjort i hela mitt liv. Det vet jag att jag kan. Ja. Men så här, just det, det är en ny utmaning att stå. Men nu har jag gjort det 17 gånger, så nu tycker jag att det är skitkul. Ja. Liksom KBT. Men hur har den resan varit för dig att liksom att komma över scenskräck? För en del gör ju aldrig det. Nej, alltså jag har haft problem med scenskräck sedan jag var liten. Och när jag var 18 år och började ut och spela ganska mycket, så hanterade jag det inte alls. Alltså jag svep mig full när jag skulle upp på scenen. Och det vart ju som en absolut en ond cirkel, där man liksom till slut känner att jag måste ha ett glas vin för att kunna våga gå upp på scenen. Men sen så bestämde jag mig, jag var med på Lotta på Liseberg för 2 år sedan. Och då var det så här, nej men nu ska jag verkligen gå upp och ta den här liksom adrenalinet som man ändå får av att stå på scenen och försöka njuta i det. Och sen dess så har inte jag liksom druckit när jag står på scenen, för att det handlar liksom, men det är svårt, det handlar om inställning. Alltså det är väl svårt att säga, alltså så här, att ändra någon form av inställning i huvudet, men man får utmana sig själv och det har liksom funkat bra sen dess. Det har varit lite jobbigt, men och särskilt i somras var det jobbigt när efter liksom Mello och verkligen känner det här, men nu är det folk som går och betalar för att se på mig och nu måste jag vara jävligt bra.
Och då blev jag jävligt rädd i det. Och särskilt att stå och snacka på scenen och så här. Men jag har liksom lärt mig det nu, som sagt, att komma tillbaka i att njuta av musiken. Och då har det liksom... Min senaste spelning var inte jobbig alls. Det var bara kul. Det är så jävla... Det är mäktigt när man lyckas liksom... övervinna sina rädslor. Ja. Liksom. Det är det... Men jag tror man får hitta sätt för att så här, ja, men det jag har varit mest rädd för, det är att stå och snacka på scenen. Mm. Jag har liksom ingenting vettigt att säga. Hej, jag heter Klara, jag ska spela några låtar för er. Varsågod. Alltså jag känner mig som en tönt. Jag har inget vettigt att säga. Eller så här, den här låten handlar om hur man tar sig ur en jobbig period. Okej, då kör vi. Alltså jag, fan. Men då har jag liksom bestämt mig att jag vill inte snacka på scenen. Nej. Nej, det behöver man inte. Men kolla på PJ Harvey. Hon har aldrig sagt ett ord medan en låt. Och hon är ju världens coolaste och bäst. Alltså det... Jag säger, varför ska jag göra någonting som jag inte vill? Jag får inte ut någonting av det. Det är väl klart att publiken kanske vill höra en snacka lite. Men det är inte som att jag är nonchalant bara för att jag inte snackar. Nej. Liksom. Och då är det, jag spelar med en närvän till mig som heter Christian Kjellvander. Han säger ju nästan aldrig något medan. Han kanske säger någon mening om ett helt gig. Alltså det är ju liksom... Vi är ju artister, vi får ju bestämma precis hur vi var. Exakt, och den känslan är jävligt skön. Ja, men verkligen. Alltså det är jag som bestämmer, så är det. Ja, men det är fett ändå. Jag har många, alltså, känner många nära vänner som aldrig kommer över den där rädslan. Mm. Men jag tror att där är liksom, där finns det någon slags KBT som faktiskt funkar. Ja. Men den funkar nog. Om det första giget för mig hade gått svindåligt, då hade jag haft så mycket ångest. Mm. Då hade det blivit ännu jobbigare. Mm. Men det är liksom, varje gig har liksom känts roligare och roligare. Ja, men det är ju svinnice ju. Det är ju nice. Men jag tror också att det som sagt handlar om att man får hitta sina sätt. Om du så är att man är nervös över att snacka eller fan hur man rör sig på scenen eller vad det än kan handla om, så får man ju leta sig fram till vad som funkar för en själv, och det kan man ju liksom inte kunna från och med första gången man står på scenen, och det ingår väl i liksom allt kreativt eller allt möjligt att man måste kunna misslyckas någon gång för att lära sig, även om det suger och är skitläskigt. Det finns någonting ödmjukt inför den där tanken och vetskapen om att stå liksom och framföra sin egen musik inför folk, inför främlingar, de flesta. Mm. Och det är ju att, alltså, och även spela in skivor, skriva musik, det är att, liksom, att blotta strupen är ju det finaste man kan göra. Ja. Och det ska fan folk komma ihåg. Det är inte så jävla lätt. Det är jättesvårt, för det handlar om att liksom bara släppa tankar. Mm. Alltså det är lite meditation i det. Mm. Att bara så här, vara i nuet och släppa orostankar och alla tankar man nu kan ha. Mm. Och bara njuta i det man gör faktiskt. För det går liksom inte, det funkar inte i längden om man lägger jättehög press på sig själv. Det är klart man ska ha press på sig för att kunna utvecklas. Men när det börjar förstöra för en så är man ju helt fel ute. Mm, verkligen. Det är väl då man... Med en kompis till mig som han pallar verkligen inte att spela live. Nej. Han är fantastisk låtskrivare, men han tycker inte att det är värt ångesten. Nej. Han bara, men även om jag skulle göra och få en buzz av adrenalinet, så är adrenalintiden för kort jämförelsevis med ångesten. Men då kanske han inte ska göra det då. Nej, precis. Han bara, men jag kommer aldrig göra det. Nej. Inte på det sättet. Nej. Det känns inte värt det. Så. Nej. Men det är också, jag tycker att det jag har sett stor skillnad på så här, vilken typ av spelning det är också. Mm. Det var svårt i somras med den här liksom, pandemipubliken. Ja. Att, så här, folk sitter 10 meter från scenen och med massa så här, distans från varandra. Då är det ju som en klump där borta och sen jag, och det, eller mot senaste spelningen jag hade när folk stod upp och dansade och så här, då får jag ju tillbaks något från publiken, då blir jag peppad av dem och sen blir man som ett med publiken. Då blir jag bara så här, det här är det bästa som finns. Ja, det är fantastiskt. Som min systerdotter sa till mig när jag var så jävla nervös, och så snackade vi och så sa hon bara, Per,
det är bara, du måste göra det. Kom ihåg att ingen kommer ihåg en fegis. Ingen minns en fegis. Det är fan jävligt, det är mitt livsord. Ja, men det, ja, herregud. Och att jag har som så här grej att jag har tatuerat, ingenting är viktigt, inget är på riktigt. Typ att man är en skit i rymden bara, så vad spelar det för roll? Jag brukar tänka det när jag gjorde bort mig när jag var liten. Alltså när man gick så i pluggen så bara, fy fan, det här är så jävla pinsamt, vi bara dö. Men om ett år, då kanske inte någon kommer ihåg. Liksom förmodligen inte. Sätter upp mål för att man säger, fy fan vad det här känns segt. Och den devisen känner jag fortfarande ibland. När man är så här. Okej, det här kanske inte blev exakt som jag hade velat. Nej. Men vad fan. Då får man försöka göra om det och göra det bättre. Ja, exakt. Och man kan ju ha dåliga dagar också. Alltså. Ja, jag vet. Men alltså, ibland är man är ju hiskeligt hård mot sig själv. Hur är det för dig? Liksom den här självkritiken? Och... Ja, jag är jävligt hård mot mig själv. Jag är verkligen min största kritiker. Eller så kanske det är för de flesta. Liksom. Men jag är väldigt hård mot mig själv. Men... Ja, på senaste tiden också i det här. Alltså jag har jobbat väldigt mycket som sagt med att komma ut från att liksom inte bry mig så mycket om vad andra tänker. Och det är personligt också. I mitt liksom privatliv så också. Och jag tycker jag börjar bli väldigt mycket bättre på att ta hand om mig själv och vara snäll mot mig själv istället. Och så här, ja men, så nu jobbade jag jättehårt för det här albumet och det har verkligen varit upp och ner. Jag har gråtit, jag har varit arg, jag har varit glad. Och nu är jag jättestolt. Och det är också så här, jobba på att jag får säga att jag är stolt. Ja, men det skulle liksom vara, den är fantastisk. Men jag tänkte också på liksom det personliga som, jag menar, du har ju också varit väldigt personlig i intervjuer så här, med din depression och ditt förra förhållande och så här, och det är ingenting som vi behöver gå in på om du inte vill, men har det varit ett aktivt val i den här revansch-tänket också, att jag ska äga den här situationen, jag ska, det här var fan för jävligt, men det är åtminstone jag som nu styr över det. Ja, jo, men det har absolut varit i väldigt många år, i typ hela mitt liv, så jag har gått och burit på saker och inte pratat om det och skämts över mig själv, att man har varit sjukskriven och hoppat av gymnasiet och massa saker. Och sen inför Mello så har man ju massa så här snack innan och man vet att det ska vara massa presskonferenser och hur ska jag prata om den här låten, ska jag prata ytligt eller ska jag berätta om vad den handlar om? Och då så var det dels, ja men det var ganska många i min närhet som bara, nej men säg ingenting, du kan liksom inte prata om missbruk och misshandel i Mello, du kommer få så mycket skit. Och då blev jag så här, men jag har sagt det till mig själv i flera år, men när någon annan utomstående säger till mig att vara tyst, då får det fan vara nog, jag pallar inte det här längre, jag är ju den jag är och det är mina känslor, jag orkar inte att folk säger till mig att vara tyst kring mina känslor. Nej. Så då bestämde jag mig för att prata om det, så fick jag frågan om så här, hur mår du, tror jag, fick frågan. Och då bara, Vad fan tror du? Ja, vad fan, jävla oss. Ja, men fan, vad grym, vad stolt jag är över det. Det är ju... Ja, men det var skönt. Ja. Det har varit jätteskönt att få göra det. Och samtidigt så upplever jag att jag har kontroll. Jag pratar om det som jag vill prata om. Jag berättar inte allt, men jag berättar väldigt mycket. Jag får tillbaka otroligt mycket kärlek. Och jag får tillbaka folk som säger att de känner igen sig. Vilket är helande också för mig, för att jag blir liksom inte ensam i mitt och man hittar, ja men det blir lite som att det också blir att det hamnar utanför sin kropp då. Att sen nu har jag pratat om det här jättemycket och då, man läker ju på något sätt. Ja, ja, men så, ja visst fan är det så. Men då den här gamla mentaliteten att man bara liksom ska borra ner huvudet och köra på. Och rycka upp dig liksom. Rycka upp sig. Det verkar ju uppenbarligen inte funka jättebra. Nej, det gör ju inte det. Det skapar ju någon, vad det kan vara, inre, alltså någon sån här aggression. Och sen kan man göra vad man vill. Ja, men... aggressionen, skriva musik eller slå ner någon. Eller, eller både och. Ja, eller ja, men herregud. Ja, men det är ju... Jag tror liksom att den här... större offentliggörandet av all psykisk ohälsa. Att våga att inte stigmatisera vissa saker. För vissa saker är ju inte ens egna, det är inte ens eget fel. Nej, verkligen. Det är ju det har blivit som det har blivit. Precis. Och det kan bero på massa olika parametrar. Såklart. Ja. Men jag menar, jag har också haft en massa liksom, mörka perioder när jag har varit så här.
kantat av extrem panikångest och sånt där. Mm. Liksom, gudskelov så var det länge sedan nu, men det var också att jag tog tag i det. Mm. Och det är liksom så... Det, när det blir så där individuellt och liksom känsligt att prata om, då så har man ju ett val. Liksom. Mm. Antingen så kan man liksom stanna i mörkret, eller så kan man försöka vara med det. Exakt. Och på något sätt liksom ta sig vidare. Liksom. Ja, och känna att jag har rätten till de här känslorna, och det är inte konstigt att jag känner det här utifrån vad man har då upplevt eller varit med om. Och då plockar man ju bort någon form av skuld från sig precis, själv. Precis. Och det är väldigt skönt att göra det. Och sen tycker jag i liksom musikbranschen så har det varit väldigt länge att så här, du vet, man ska vara cool och tuff och man ska inte ge ut för mycket av sig själv. Men det känns som att man är i en annan tid nu. Mm. Eller så här, jag hatar det här med att man ska vara så jävla så här, rock'n'roll och bara vara cool. Mm. Och lite mystisk. Alltså det, eller ja, det får man väl vara om man vill. Men jag hatar när, allt, när saker och ting blir en image. Mm. Och jag tänker bara att man får väl göra som man vill. Och vill man prata om det så ska man väl köra på. Mm. Och äktheten kommer ju inte från imagen. Nej, precis. Det kommer ju inifrån liksom. Verkligen, 100%. Det ser man ju också, tycker jag. Ja. När, alltså så här, men det här är ju bara ett skådespel. Ja, exakt. Och det är så äckligt, tycker jag. Ja, jag håller med. Men på tal om skådespel så tänkte jag, när du sa så här att när man går in i get into character, när man ställer sig på scen eller när man till och med också skriver musik. Det är en annan grej. Ja. För att den måste man också göda på något sätt. Alltså så här, när man väl går upp på scenen så är man ju, man är samma person såklart. Mm. Men det är en twist. Det är det, för att det blir de spelningarna som jag upplevt varit roligast och där jag njutit mest. Det är när det blir en overklighetskänsla, det blir omänskligt. Mm. Det är en sån konstig situation som man går utanför sin kropp. Mm. Och... ja, det är svårt att beskriva det om man inte har upplevt det själv. Liksom. Men... Ja, men det är precis som en total medvetenhet om nuet. Där man är precis just då. För att det går liksom inte att vara någon annanstans. Nej, det, verkligen inte. Och att det blir liksom, den här känslan blir som övermäktig på något sätt. Och det är jävligt häftigt att få uppleva det. Verkligen. När man väl lyckas komma till det stadiet. Precis. Det låter ju verkligen som meditation, men det kanske är det på något sätt. Det är väl det närmaste det, alltså, fast i någon slags våldsam take på det. Ja. Alltså för att den är så fysisk. Ja, precis. Men jag tycker det är liksom... Det är väldigt fascinerande, för att ibland såklart ska ju folk veta, så känns det ju för jävligt att stå på scen. Vissa spelningar är ju bara inte kul, så är det. Ja, absolut. Och då brukar man tänka såhär, fan idag var det inte så kul. För då måste det bli bättre imorgon. Så det finns ju även där så kommer revanschen in. Ja, och kanske, verkligen. Och kanske liksom gör det, för att om man blir nedslagen av det, då... Man kan inte gräva ner sig. Det går sånt. Liksom inte. Nej, men då kommer man inte orka. Nej, men då orkar man inte. Men du, hur ser det ut nu med skivsläppet? Har du massa gigs nu efter jul? Jag åker på turné i slutet av februari. Fan, kul. Ja, det blir skitkul. Fan, vad roligt. Ja, vart spelar ni i Stockholm då? På Södra Teatern. Då måste jag komma och kolla. Ja, det måste jag göra. Fan, vad kul. Ja. Klara. Du är helt fantastisk. Ja, men tack. Tack för att du ville vara min gäst. Ja, men tack. Nu skiter vi där.